grabbar? Läget? Är du med och kickar boll eller? Som vanligt? Ja, men så det kan du inte se ut. Du ser ju alldeles naken ut. Hallå, hur är läget? Nej, det kan du inte se ut. Du ser ju aldrig naken ut. Så det är, vet du. Det är ju fina grejer. Nu är det halvlek, nu får vi vila lite. Kom igen nu. Och Gunnar. Och det ser, jobbigt på din tid också. Fy fan. Va? Oj. Hallå, tjena. Silver är här. Silver, du vet. Ja, skit i det. Kommer du ihåg när det var så här underbar fotboll med Gunnar Gren? Mycket folk. 29 augusti i Derby med Gais och Öjs klockan 8, 20.00. Fyll nu den här arenan så det blir som en gammal god stämning igen. Men ändå är det, ta och lägg en liten slant, va? I spannen, så går det inte framtidsfonden. Perfekt. Kom igen nu Gunnar. Du kommer ta en chans i andra halvlek. Gammal för detta.